Så där, hur kan jag lösa det här ekvationssystemet med hjälp av en Casio-räknare? Ja, här har vi en funktion som heter Equation som jag kommer åt genom att trycka på den där knappen. Så jag går ner till Equation. Och då får jag lite olika alternativ. Och det jag ska välja, det är Simultaneous, så F1. Och då har jag två stycken okända, så jag ska sätta då alternativ nummer 1 och F1, alltså två okända, sådär. Och här så ser jag min ekvation. Det är någonting gånger x plus någonting gånger y lika med en konstant. Och nu är det skrivet på det här sättet, så jag sätter in då de olika koefficienterna och konstanterna då. Så här har jag en koefficient som är 1, så sätter jag en 1 där för första. Här har jag minus 5, så skriver jag minus 5 där. Och det här är lika med minus 3. Så. Och så sätter jag 4. Minus 3. Och 5. Sådär. Sen trycker jag bara solve. Och då kommer min räknare att räkna ut x lika med 2 och y lika med 1. Och där har jag min lösning. Så med hjälp av min räknare här så kan man alltid kontrollera alla uppgifter som man har löst med hjälp av ekvationssystemet. Eller med hjälp av ekvationssystem. Så länge som man skriver om dem enligt den här formen. Så någonting x plus någonting y lika med en konstant. Sådär, hoppas det var nyttigt att se.